Inslaget presenteras av Asics, Löplabbet och Marathon.se. Vi startar från ett sommarland där man lätt kan få pippi och är på väg till stadens gamla hamn. Olof satte denna plats på kartan och då menar vi varken helgonet eller distriktets löparstjärna. Varje år under en speciell vecka ordnas ett lopp här. Fastän många av deltagarna är vana vid att motionera verkar det inte ha gett någon vidare kondition. Under de senaste 20 åren har det byggts högskola, bibliotek och senast en kongresshall här. I skarp kontrast till den redan 1361 ruinerade staden. Flera tusen löpare passerar här varje år när Vårruset, en löparserie med 150 000 deltagare i 17 städer, har sin final. Intill den rikskända scenen står ett par utsträckta händer som ett monument och minnesmärke över en av Sveriges mest kända politiker som satte vår plats på kartan när han 1968 talade från ett lastbilsflak. Vart är vi på väg? Vi söker en plats i en stad. Inslaget presenteras av Asics, Löplabbet och Marathon.se.